smakligt sådär. Men hur upplever du det här djävulens sjukdom? Jag upplever den som att den förhindrar mig att göra någonting. Den förhindrar mig, den tar livet av dig varje dag. Den förnedrar dig. Det är viktigt. Det är en förnedrande sjukdom utan motsvarighet. Och det är jag som säger det. Andra kan tycka andra saker om andra sjukdomar, men jag tycker det. Men är mest stolt över när det gäller det? Eller finns det någon sak som du minns särskilt eller någonting? Jag är mest stolt över att kunna förpacka budskap till människor som gör att de kan enas och se samma bilder och växa. Och det är alltid från att lära ett barn att cykla till att få en företagsledning att förstå att ni måste styra upp era kommunikation. Allt däremellan. Kan man bidra? Bidra har varit viktigt för mig. Och det är kanske det som gör att jag känner att jag kan inte bidra med någon nu. Men tycker du att ditt människovärde låg i det där bidragandet? För mig så gör det. Men det är också en återspegling i min existens. Jag vill att det här ska få effekt. Nej, men det här kommer bli... Det tror jag. Jag vill att det här ska få effekt. Jag vill inte att människan ska behöva göra det här. Nej, jag förstår det. Det var därför jag skrev ur det här. Jag kan visa det sen. Jag får se sen. Jag vill filma honom också. När fattade du beslutet att... Jag fattade beslutet om att försöka göra allt jag kunde för att styra mitt eget öde, det kom direkt. Och sen har jag parallellt jobbat mot det hela tiden. Då sätter man igång och ansöker om det och så måste man beskriva sitt liv. Varför man gör det här. Man måste verifiera att den diagnos du har verkligen är sanningsenlig. Du måste fylla i en massa papper på heder och samvete. Du måste tala om att du är du. Du måste kunna verifiera att du är du. Att släkten är den här. Att det verkligen, jag måste till och med ta en röntgenbild hos tandläkaren som skickades ner. För att den röntgenbilden sen skulle kunna mappas mot mig om jag kommer dit och gör det här. Och med allt vad det innebär. Och det sista man ska ha det är ett intyg från neurologen som inte är äldre än 3 månader varje gång. Så jag måste ha uppdaterat hela tiden. Jag har aldrig stuckit under stolen till någon jag har pratat med överhuvudtaget att jag kommer att ta saker i egna händer om jag har möjlighet att göra det. Jag kommer att styra mitt eget öde. Och jag arbetade mig fram emot det här och nu hade jag fått beskedet. Och du skulle ha gjort det här förra veckan? Ja. Vad var det som skulle ha hänt då, som du har förstått det? Om du beskriver det bara, och vilka som skulle varit med och sådär. Jag, mina 2 barn och deras respektive och min ex-hustru skulle åka med mig ner. Vi skulle ha åkt till Arlanda och flugit ner och hamnat i Zürich och sen skulle vi åkt ut till Fors där det här stället ligger. Och där skulle vi ha fått träffa läkaren vid 2 tillfällen. För att läkaren vill säkerställa att jag är i mina sinnesfulla bruk och att jag är tillräcklig. Att det här är vad jag verkligen vill. Och om det faller väl ut då, så skulle de genomföra den här processen. Och hur går det till där? Jag är inte riktigt insatt i 100%, så jag kan inte uttala mig liksom stensäkert professionellt. Som du har förstått? Som jag har förstått det så får man ett preparat som gör att du somnar. Och du somnar jättehårt och under den tiden så stängs all ventilation av. Då, så att det är du själv som gör, du inmundigar själv medlet du tar. Och det är du som gör det, inte de. De ställer fram grejerna och så tar du det. Man dricker det. Mm. Och vad är det för medel? Det vet jag inte heller 100%. Så jag vill inte spekulera i det. Känner du någon som har gjort det? Nej, det känner jag inte. Varför just Dignitas? Därför att de är de enda som erbjuder det här för människor som inte medborgare i Holland eller Belgien eller bor i USA eller Kanada. Jag är svensk. Och hur mycket har du spenderat på det här och få kontroll över din egen död? Jag har säkert spenderat 40-50 timmar på att göra det här.
på att skriva, hämta, dokumentera, skicka ner, verifiera. Och sen har det kostat mig då, det har kostat mig tillsammans räknat med att det skulle kosta någonstans från 200 000 att få det här utfört. Med att få några som åkte med mig ner helt enkelt. Rent känslomässigt. Alltså när man gör en sån här sak så är det ju en sak för mig att jag ska ju dö. Men sen ska ju människor leva med det här. Det är en annan sak. Hur är det? Ja, om jag kan ju bara gå till de gånger då jag har drabbats av att nära och kära har dött i vårt part. Så är det, ja men det är känslomässigt. Och kan man dela det med någon då gör man det. Ens föräldrar går bort så delar man med sina syskon. Och mina barn ska ju också ha delat med dem. Och har du fått för reaktioner av de som vet att du ska göra det här? Av alla, hela min bekantskapet, alla. Varenda en undantagslöst har ju full förståelse. Jag kan inte svara för om de säger generellt ja, vi ska ha det, utan det finns ju grader i helvetet. Jag sitter med en obotlig, irreversibel, dödlig, plågsam sjukdom. Det här är ju definitivt någonting som jag utan att vara sjuk skulle säga definitivt. Det här faller definitivt under jag tycker att man ska ha läkarassisterat bortgång för. Kontrollerad, professionell, hanterbar form. Enligt rättsprinciper som gör att vi inte får sluttande plan etc. Så finns det säkert en miljard andra sjukdomar som jag inte vet ett dugg om, som jag inte kan uttala mig om. Det gör jag inte heller. Så det här är inte svart eller vitt, men det måste finnas någon realism i det. Och det går inte. Det går inte att sitta här och tycka att man är världsbäst i Sverige och peka finger åt hela världen och tycka att hela världen bara är tokig i huvudet. För det är de inte. Hur fick du kontakt med den svenska läkaren, med Staffan? Jag fick kontakt med honom eftersom jag skrev ett svar på ett inlägg som låg på Rätten till en värdig döds hemsida. Och då fick jag ett svar från just det Staffan som sa: hej Per, jag läste ditt inlägg. Jag undrar om du skulle kunna skriva en artikel som jag skulle kunna få använda i våran tidning. Och om du sen tycker att det är okej att jag skulle kunna skicka den till exempel tidningar. Och då sa jag att det ställer jag upp på. Så att jag skrev en väldigt kort artikel, väldigt direkt. Och jag är ju reklammänniska så jag skrev mer ur ett reklamperspektiv. Men jag ville påkalla uppmärksamhet och jag ville visa att det här, det får inte gå till, får inte vara så här. Och då tyckte han att det var tillräckligt bra för att han skulle förmedla den. Och då rekommenderade han mig att ta kontakt med en annan person som jag gjorde, och tillsammans så skrev vi en annan artikel. Och då säger Staffan att hur långt har du kommit i din process i Dignitas? Och det, då var det så att jag precis hade fått nej. Jag hade precis fått nej och säger han: ja men det, så här får det inte vara. Och så kom jag i kontakt med Staffan. Jag vill avsluta mitt liv och han vill ha en debatt. Flytta fram sina positioner. Och jag vill också göra det. Där jag delar den uppfattningen. Så de positionerna är också dina positioner? Ja. Och vad hoppas du att det ska, om du ska liksom se, har du ens tänkt så, vad kommer spela ut efter att du har dött? Jag hoppas att det blir en debatt och att det kommer till någon form av jättestor reaktion som gör att det här leder framåt. Att vi äntligen kommer i mål på det här. Att vi blir ytterligare ett land som lägger upp det här på bordet och säger: men vänta nu, vi ska ta i det här. Nu ska vi ta i det här. Nu ska vi börja och få fram ett embryo till en lagstiftning som säger det finns vissa omständigheter där vi ska tillåta att människor
inom rättsväsendets gränser får avsluta sitt liv på ett värdigt sätt.